All right, vi närmar oss julstängt här. Det är den 23 december. Klockan är 16:45. Det är dags att börja packa ihop här och göra i ordning för julledighet helt enkelt. Ja, ni har väl antagligen precis sett min lilla slide på vad jag har gjort och vad jag har filmat under den senaste tiden. Precis köpt den. Herregud, den hårdaste skipperpipe som jag någonsin ätit i mitt liv. Det som händer nu är att jag är på väg bort och ska möta upp Bäver och Per vid Hansa kompaniet, och sen så ska vi bort på KB och se Millencolin som spelar där ikväll. Fantastiskt, skönt att vara tillbaka. Det är ingen som faller bry sig om 300 kronor egentligen. Visst, de blir irriterade över det. Men de ringer ju liksom inte. Aldrig någonsin kan de sluta snacka om att jag blir lurad på 600 spänn för min fucking jävla kamera. Det ska du ha, godtrogen idiot. Jag ber om ursäkt att det har tagit lite tid och jag inte har laddat upp någonting på länge, men i ärlighetens namn så har jag faktiskt inte gjort så jävla mycket heller, så att ja. Jag tänkte fortsätta julledigheten och förhoppningsvis komma med lite andra roliga grejer. Jag har en liten överraskning som kommer att ske redan idag och där börjar vi helt enkelt, så att nu är det dags för mig att köra in bilarna här och stänga ner och sen så drar vi igång julhelgens bravader. Det var den lilla julesurprisen. Vi har dressat oss fint idag till jul. Hallå! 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 Middag! Vad ska du alltid ha på? Hello. Hello. I'm Lindsay Lohan. Jag vill inte vara med. Jag var inte det. Ja, men du fattar vad jag menar. Det var sjukt stilrätt, måste jag säga. Var det gott med godis? Nu är det slut. Nu är det slut. Slut på godis. Okej, halvvägs in i ljudbytarprocessen. Nu ska vi byta basen under sätena. Om du tar av hela den mackapären så kan du snurra på den som en skruvmejsel. Jag tror också det. Blir lättare. Går lite fortare. Det är mer till Tom och Maria från The White House. Nej, jag måste vara till mig. Hundra väg.
Vi are getting ready for the new year. Akkurat! Akkurat! Åh, du tar med på baller, då? Ja, ja, ja. Slut! Oj, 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 oj. Vad ska det göra? Hallå, gubb! Vad är det för 10 000 i handen? För 10 000 kan du köpa en kajak och en torrig. Vad gör du? Vad gör du? Vad gör du? Jag har köpt... Alltså, vill jag? Kom igen! Han är helt men det var ju det är klart för oss. Nej! Hej! Ja! Var nu beredd med... Kom igen! Again, again! Nej! Ja! Ta det så mycket! Det är för mycket att dricka. Nej, vänta lite. Nej. Fan, menar du. Ja, det var med. Ja! Ja, det var. Du vill man. Vänta. Åh, det är fan. Ja, kom igen. Ja, kom igen. Yes! Åh, kom igen. Är det klart? Ja, det är klart. Kom igen nu. Kom igen. Men Micke, gör det.